Hej och välkomna. Vi har ett nytt avsnitt utav Studio Handelskammaren. Jag heter Johan Trové och är vd här på Västsvenska Handelskammaren. Och i det här avsnittet så ska vi ta upp lite om konjunkturläget, hur det kommer se ut framåt våren, och vi kommer också ta upp lite kring ett familjeägt företag. Det är en hemlighet, jag kommer inte avslöja, men det familjeägda företaget har prisats för framförallt sitt hållbarhetsarbete. Och sen kommer vi berätta lite om hur man förändrar och förbättrar sitt styrelsearbete. Sedan vi såg senast så har det givetvis hänt otroligt mycket. Tyvärr har vi ju en ny naturkatastrof som drabbar framförallt människorna i Turkiet och Syrien. Men det har hänt en del här på Handelskammaren också. Vi har faktiskt ett beslut från Länsstyrelsen i Halland om att bevilja den havsbaserade vindkraftsparken som är planerad utanför Varbergs kust. Nu är det upp till regeringen att fatta beslut om den ska slutligen godkännas. Det skulle bli ett väldigt bra tillskott till Västsverige vad det gäller elförsörjningen. Ni som varit med oss vet att vi ser ett behov fram till 2030 på ungefär 15 terawattimmar. Det är en 4-5 kärnkraftverk, så vet ni hur mycket det är. Och det är med alla nyetableringar och elektrifiering som är på gång. Och en sån här vindkraftspark, den tillför ungefär 7 terawattimmar, så hälften av vårt framtida behov fram till 2030. Så vi hoppas innerligt att regeringen också godkänner att den parken kommer till stånd. Sen kan jag berätta att vi har varit på en resa, jag och min kollega, ner till Skåne och till Köpenhamn. Där har vi träffat regionstyrelsens ordförande och kommunstyrelsens ordförande i Malmö respektive Skåneregionen. Och vi har också träffat representanter för Greater Copenhagen. Det är ett samarbete som är igång kring Själland och Skåne. Och för några år sedan så gick också Halland med i Greater Copenhagen-samarbetet. Så faktum är att gränsen för Greater Copenhagen, den går vid Snipens hållplats i Bildal, strax söder om Göteborg. Och vi diskuterar om det inte är så att Malmö, Köpenhamn och Göteborg skulle samarbeta mera i framtiden. Vi har nog ganska mycket gemensamt. Vi har många branscher som vi har i båda regionerna. Och våra kommunikationer blir allt bättre och bättre. Bara om 3-4 år så kan det bara gå på drygt en timme att ta sig mellan Göteborg och Malmö. Och det här tänder man på, så att vem vet, det kanske är så att Göteborg och Mölndal kommer vara en del av Greater Copenhagen inom kort. Och det skulle bli väldigt spännande, tror jag, för en framtid. Och speciellt med tanke på att Fehmarn Bält-förbindelsen är färdig om 5 år. Då kommer också Hamburg vara en del av den här närliggande regionen. Men mer om det får ni höra lite framöver. Ja, vi lever i en föränderlig värld. Är det inte en pandemi så är det ett anfallskrig mot ett närliggande land eller en naturkatastrof som drabbar tusentals miljoner människor. Samtidigt vet vi att vi har haft en lång period av nollränta. Det har varit en hyfsat hög konjunktur. Nu sticker inflationen och Riksbanken bestämmer sig för att höja styrräntan på nytt. Det här påverkar hushållen. Men frågan är hur det påverkar företagen. Skiljer det sig på Västsverige eller riket som helhet? Och för att få reda på det så har vi kontaktat en expert på området. Hej, jag heter Susanne Spektor och ska försöka bena ut ett ganska klurigt konjunkturläge. Nuläget i ekonomin är ostadigt. Utsikterna är osäkra och många undrar ju när kommer den här lågkonjunkturen som man har pratat länge om. Och jag skulle säga att på vissa håll så är den redan här, medan för andra så kommer det kännas som att den ligger längre fram. Vi räknar med att svensk ekonomi ska krympa med ungefär 2% i år. Och det kan ju låta dramatiskt, men 2% är fortfarande en mindre del av ekonomin, och det är viktigt att komma ihåg att andra delar kommer fortsätta gå bra. Det är också väldigt speciellt när inflationen är så här hög. När man pratar om tillväxt så handlar ju det om i volym, alltså hur mycket producerar vi, inte i pengar som de flesta av oss nog tänker på ekonomin. Och tittar man till exempel på konsumtionen, hushållens ekonomi, som vi tror kommer backa med också ungefär 2% i år, så kommer faktiskt konsumtionen i löpande priser, det vill säga de pengar som vi alla upplever, de pengar vi spenderar,
de kommer fortsätta öka. Man kommer lägga mer pengar på sin konsumtion i år jämfört med vad man gjorde förra året. Och det kommer faktiskt öka lite snabbare än vad det har gjort historiskt. Men eftersom inflationen är så hög så räcker pengarna till mindre. Så när vi väl tittar på vad får man för de pengar man spenderar, ja, då kommer man få mindre och därför backar konsumtionen. Men det här tror jag också är en viktig faktor för varför man kan uppleva en dissonans mellan vad den ekonomiska statistiken visar och vad man själv upplever. För de flesta tänker nog att om man har en fallande konsumtion, då spenderar jag mindre pengar. Men man kan alltså spendera mer pengar men få mindre för dem. Och det är det vi kommer se. Tuffast är läget för hushållen som pressas. Dels av höga elräkningar under slutet av förra året. Och en oro över att det kan bli höga elräkningar också senare i år. Men framförallt stigande räntor. Och räntorna har kommit upp kraftigt och mer är kvar. Riksbanken höjde räntan i februari. De räntehöjningarna har inte kommit in på bolånen. Och vi tror att Riksbanken kommer höja räntan även i april. Så först i juli kommer hela räntehöjningarna ha kommit in fullt ut på hushållens bolån. Och då tror vi att de kommer ligga strax under 5%. Och det är en bra bit kvar från vad vi är. Och det här kommer tynga ekonomin mer tydligt senare i år. På bostadsmarknaden ser vi fallande bostadspriser. Här spelar också räntan förstås stor roll. Och byggandet tvärnitar. Det är också väldigt tydligt i den västsvenska regionen. Och ett viktigt skäl till varför vi ser att den västsvenska ekonomin också kommer krympa. Borrar vi ner oss lite extra i Göteborgsområdet och Västsverige så kan man titta på fordonsindustrin som är väldigt viktig för den lokala ekonomin. Den har haft en otroligt volatil resa när halvledarbrist har gjort att det blivit tillfälliga produktionsstopp. Man har haft fulla orderböcker och nu när flaskhalsarna har lättat så kan man äntligen börja beta av de här orderböckerna i snabbare takt. Och globalt så är det ett osäkert läge, men även där kommer räntehöjningarna så småningom ta ut sin rätt. Och vad ska man då förvänta sig framåt? Ja, vi tror att det kommer vara en mödosam anpassning till ett nytt ränte- och ett nytt kostnadsläge. För man ska ju komma ihåg att även om inflationen förväntas falla i väldigt snabb takt i år, så är ju inflation prisökningstakt. Så länge inflationen fortfarande är positiv eller noll, ja, då får vi ju leva med dagens höga kostnader. Och vi tror ju att de kommer öka lite mer framöver. Så bara för att inflationen kommer ner betyder inte att priserna kommer tillbaka till där de var. Så nästa år räknar vi med en tillväxt på ungefär 1% efter då ett tapp på 2%. Och det betyder ju att ekonomin inte återhämtar sig fullt ut ens 2024, utan att vi får vänta på en mer normal tid. Centralbankerna kommer så småningom att börja sänka räntan, men det kommer också att ta tid innan centralbankerna och den svenska Riksbanken är helt övertygade om att risken att inflationen kommer tillbaka är liten. Och det innebär att för arbetsmarknaden så kommer den försvagas mer tydligt senare i år och också ha det motigt under 2024. Men om man tänker var vi är om ett år så kommer det förmodligen kännas sämre men se bättre ut. Och med den ljusglimten så avslutar jag här. Tack! Ja, vi tackar Susanne Spektor för den analysen och nu har jag satt mig här i soffan med min nya kollega. Välkommen Maria Fuxborg. Tack så mycket. Du är näringspolitisk chef här på Handelskammaren och många har säkert träffat på vår tidigare kollega Stefan Gustafsson, men nu är du här. Väldigt roligt att vara här. Jag har en bakgrund inom fordonsindustrin i många år, jobbat med marknad, kommunikation, myndighetskontakter och har fått vara en del av fantastiska näringslivet vi har här i Västsverige och också fått se vad som händer när vi samverkar och för samman politik och näringsliv, vad vi kan skapa för bra förutsättningar. Mm. Så det känns jätteroligt att få jobba med det på heltid. Du, nu är det ju lite svåra tider, onekligen. Det är en stor osäkerhet. Hur tycker du utifrån din nya roll här nu när du tittar på hur det ser ut för Västsverige och för företagen? Nej, men det är väl helt klart att det är tufft, tuffare. Det är lite oroligt.
Men så är det ju ändå roligt att se och glädjande att det är många västsvenska företag som fortsatt visar på bra resultat. Både i form av ökad omsättning, rörelseresultat och stor efterfrågan. Så det är klart att visst har vi en liten avmattning i takten vi ökar. Men det är många som visar bra. Sen har vi de som är drabbade. Det finns ju specifika branscher som jobbar med mot konsumenter till exempel och som är påverkade av valuta. Ja, och det går ju riktigt bra för de svenska exportföretagen och de är ju betydelsefulla för inte bara Göteborg utan för hela Sverige. Och de har ju också en fördel av den låga kronkursen, vilket då de som importerar inte har. Och vi ska också säga det att vi skiljer väldigt mycket nu på hur hushållen har det och kontra hur företagen har det. För att hushållen har det svårt med ökade räntor och prisökningar och så vidare, det har vi förståelse för. Men det är också en intressant sak. Vi fick ju också lite nya fakta här och input ifrån medlemsföretag. Det var några som driver restaurangnäring i Göteborg, kan du berätta? Ja, men det visar ju på att vi konsumenter är fortfarande ute och äter. Så till en hög grad, man ser inte den nedgången som man kanske hade väntat sig och såg en risk för. Vi får ju även indikationer från våra kollegor på flygplatsen att vi fortsätter att resa. Trafiken fortsätter med hög intensitet där och man ser heller ännu inte där någon avvikning. Så det är väl en signal på att vi har haft en bra buffert som privatpersoner. Så att just nu, och det är det vi pratar om, just nu så ser vi att det går ganska bra fortsatt. Just det, och sen med koppling på att det just nu ser bra ut, det är, vi ska också säga att vi får till oss från många chefsekonomer på banker och andra organisationer att de ser en mörk bild för Sverige som helhet den kommande tiden, framförallt framåt vårkanten. Medan vi kanske snarare ser att Västsverige inte, och Göteborgsregionen främst då, inte kommer drabbas lika hårt. Nej, men det finns ju olika grader av mörker. Så att säga, det är lite skymning kan vi prata om. Men, så att det handlar väl om att vara medveten, ha stor tillförsikt, se vad som kommer an. Vi sitter ju inte här och pratar prognos, utan vi pratar om hur det är nu. Vi har många investeringar, byggprojekt på den kommersiella sidan som är igång och som ska starta, vilket väger upp den här bostadssidan som vi har sett nu, att byggnationer kring det har gått ner. Så den där räddar ju det upp den branschen aningen. Så det är ju roligt med byggkranar i Västsverige, eller hur Johan? Ja, och det brukar vi ju nämna ofta. Och sen vet jag ju att man räknar med att batterifabriken på Hisingen kommer att starta upp under det här året. Och det kommer sysselsätta också väldigt många, både direkt och indirekt. Man tror ju att en sån här fabrik kommer att sysselsätta närmare 10 000 personer. Både direkt och indirekt. Och det är ju väldigt många människor. Och vi behöver ju någonstans att bo, och ska vi locka kompetens hit så får vi nog skynda på att bygga fortsättningsvis. Ja, och det är ju, om man tittar på vad är det som håller företagen tillbaka på den lite granna avmattning vi ser, så är det ju fortsatt kompetens och sen så också dela leverantörsleden som är en trång sektor, snarare kanske än en drastiskt minskad efterfrågan. Så det finns orosmoment att ta i beaktande, men vi ser inte att det har påverkat oss hittills särskilt mycket. Hej och välkommen till det här inslaget där du som tittare kan vara aktiv. Skriv i kommentarsfältet när du tror att du vet vart vi är på väg. Och i potten ligger inte bara äran utan även två fina priser. En västsvensk flagga och en glasfigur specialdesignad för Västsvenska Handelskammaren. Ja, det här kan bli ditt om du bara gissar rätt. Så nu kör vi igång! På 10 poäng, vi drar söderut till landskapet på andra sidan Hallarna. Det kanske är bra att förvarna dig redan nu att vi har höjt ribban och är på jakt efter en tätort och inte en stad denna gång. På 8 poäng, vårt mål är beläget vid riksväg 41.
Orten delas av Viskadalsbanan, järnvägen mellan Varberg och Borås. På 6 poäng. Trakten har en lång historia av vad man kan kalla för sommargäster. För redan på inlandsisens tid kom Hallands första sommargäster hit för att jaga säl och fiska. På 4 poäng. En bit från surfparadiset finns Träparadiset i en tätort med ett speciellt namn. Men är det svenska eller på engelska tro? På 2 poäng. Nu närmar vi oss målet vars namn kan betyda hjortens hem eller stor gård. Rätt svar är Derome. Välkommen till Derome. Derome är Sveriges största familjeägda träindustri. Vi finns i hela kedjan från skog till färdigt hus. Jag är född och uppvuxen i det här företaget och jag skrev på mitt första anställningskontrakt här när jag var 13. Och jag har jobbat inom väldigt många delar i vårt företag. Så för mig betyder det jättemycket. Jag är otroligt stolt över vad vi tillsammans i hela organisationen lyckas åstadkomma. Jag heter Magnus Andersson och jag är koncernchef på Derome-gruppen. Vårt företag startades 1946 utav min farfar Carl Andersson som investerade i en enkel bysåg. Och sen har vi haft en ganska rejäl utveckling och tillväxt hela vägen. Så vi hade vårt första generationsskifte i slutet på 60-talet. Och vårt generationsskifte då till tredje generationen hade vi 2000 då. Och idag är vi 11 kusiner då som äger och driver det med. För vår del fungerar det väldigt bra. Vi har en väldigt tydlig ägarfilosofi där det är bolaget som går först. Det är företaget som går först i alla lägen och det är företaget som ska överleva oss, inte tvärtom. Och tack vare en stark sån filosofi så tror jag vi undviker väldigt många skavsår helt enkelt. Så att för oss funkar det väldigt bra. Sen klart att vi tycker olika i olika sakfrågor och i olika principfrågor, alltså mindre frågor. Men vi är väldigt, väldigt samspelta i hur vi ska driva bolaget, hur vi ska utveckla bolaget. Det finns många fördelar med att vi är ett familjeföretag och många av de fördelarna tror jag också har varit väldigt viktiga i den här tillväxten då, eller utvecklingen. Det ena är ju just att vi faktiskt själva bestämmer vilken framtid vi vill investera i och vi har prioriterat verkligen att återinvestera våra resultat in i företaget i form av produktion, ny teknik, produktutveckling, nya marknader, nya affärsidéer och affärsområden och kanske inte minst i våra medarbetare då. Och den andra delen, eller kanske den tredje delen, är i att vi har lyckats med den här resan tror jag handlar väldigt mycket om att faktiskt våga låta andra vara med och ta ansvar, att inte sitta på allting själv utan låta medarbetarna vara med och utveckla företaget, låta alla vara med och ta ansvar så att vi på så sätt också tar besluten så nära kunden och affären som möjligt. Det gör oss väldigt snabbfotade så vi kan gå otroligt snabbt från beslut till handling, men vi har också muskler att investera väldigt långsiktigt i det vi tror på. Vi har egentligen haft hållbarhet på vår agenda långt innan att vi egentligen pratade om att det var hållbarhet. Och den ligger liksom i mer kopplat till vårt DNA, att vi vill utvecklas, att vi vill framåt. Och sen har vi också då varit med i ett antal olika utvecklingsprojekt och framtidsprojekt. Både där vi har varit med och utvecklat framtidens bostäder, men också nu senast då förskolan Hoppet som vi har byggt tillsammans med Göteborgs stad då. Där vi faktiskt lyckades minska vår klimatpåverkan med 62% jämfört med en traditionell byggnation av en förskola. Och det ger oss också kunskaper framåt som vi tar med oss in. Vi har satt ett mål att vi ska bygga Sveriges största klimatneutrala bostadsområde här i Varberg då, i Göingeby. Så de kunskaperna som vi fick med oss från Hoppet tar vi med oss in i det projektet. Självklart så påverkas vi ju också av den omvärlden som nu råder. Däremot så
så ger ju vår kedja då, att vi finns då från skog till färdigt hus, gör ju att vi möter många marknader samtidigt. Vilket innebär att när någon del har det tuffare så kan någon annan del gå bättre. Och på så sätt så skapar vi ju en ganska bra grundstabilitet då. Men självklart, precis som många andra, så är det tufft även för oss. Sen driver vi ju företaget ur ett väldigt långsiktigt perspektiv, och vi är långsiktiga i allt vi gör. Och konjunkturen kommer alltid gå upp och ner. Så nu går vi in i en konjunktur där det gäller att liksom se lösningar, att vi drar nytta av både det som finns i vår kedja, men också att vi samarbetar med kunder och andra partners, så att vi tillsammans hittar affärsmöjligheter och som tar oss framåt. Vi är ju ett utvecklingsföretag. Vi vill vara i rörelse framåt, och vilket innebär att vi har ambitiösa tillväxtplaner för alla våra affärsområden. Utöver det så har vi satt ett mål där vi ska vara klimatneutrala i vår kedja fram till 2030. Vilket gör att vi kommer att fortsätta utveckla våra affärsmodeller så att de även framåt blir hållbara. Sen jobbar vi hårt med vårt medarbetarengagemang. Det är otroligt viktigt för oss. Medarbetarna är vår viktigaste resurs, och vi satsar mycket på våra medarbetare. Både de som finns i företaget, men självklart också för att attrahera nya medarbetare som vill vara med på vår resa framåt. Ja, familjeägda företag är oerhört viktiga för Västsverige och för hela Sverige. De har en helt annan långsiktighet än vad många andra företag har. De tänker över generationer helt enkelt. Men de har också sina utmaningar. Hur hanterar man generationsskiften, kompetensförsörjning och styrsarbete? Så därför så har vi kontaktat ett proffs inom området för att få lite tips på hur kan man arbeta med sin styrelse. Sofie Persson heter jag, och jag jobbar sedan snart 15 år tillbaka som professionell styrelseledamot. Och i det så jobbar jag naturligtvis i styrelse, och så tränar jag folk i styrelsearbete, skriver lite böcker och sådär. Och sen den tredje delen jag gör, det är att vara rådgivare, konsultstöd i olika ägarrelaterade och styrelserelaterade processer. Ni som har varit med på styrelseutbildningen eller ordförandeutbildningen på Västsvenska Handelskammaren har ju träffat på mig där. För många undrar sådär, är det stor skillnad mellan företag generellt och familjeföretag specifikt? Och där är ju skillnader, men det är också mycket som är likt. Vi jobbar med affären fortfarande, man behöver vidareutveckla verksamheten, omvärlden påverkar. Det som är speciellt, kan man säga generellt, för varje företag och verksamhet är unikt. Men det som är speciellt med familjeföretag är oftast att man har en långsiktig och väldigt värderingsbaserad grund att stå på. Det gör också att man ofta är lite mer emotionell kanske, fast man inte upplever det så, som man behöver ta höjd för. Men det gör också att engagemanget är väldigt stort. Ett hett tips är våga ta hjälp. För i familjeföretag, som jag nämnde tidigare också, så ofta så gör vi saker en gång och bara en gång. Och då är det naturligt att vi inte vet exakt hur vi ska göra, och att vi kan behöva en samtalspartner och en guide. Så våga ta hjälp så att vi designar den här processen. Nummer två är att låta det ta tid. För det ska man ju tänka på, att när man familjeföretag, speciellt om man skiftar från en generation till en annan, så det är ju en process. Det är inte liksom en transaktion eller ett event, utan det är en process. Och den tredje delen som delvis är kopplat till det, men som är kanske lite tristare sida, tycker vissa familjeföretag, det är ju att strukturera upp arbetet och säga att vi organiserar oss så att exempelvis då familjen får sina möjligheter att träffas och ha ett forum för det, och att man är tydlig med vad är då styrelsens roll i relation till både familje och ägarråd och i relation till verksamheten, vd, ledningsgrupp. Så man kan vara tydlig med, för ofta överlappar rollerna som sagt, vilken hatt har jag i vilket tillfälle. Det gör det också lättare till. Tips nummer 4.
Kommunikation är superviktigt. Och rak och tydlig kommunikation är viktigt för att samarbetet verkligen ska fungera. Delpunkt till det, eller en helt ny, så är det heta tipset att man vågar vara olika. Det är en styrka. Det är inte meningen att alla ska vara lika bara för att man är familj eller bara för att man kanske har en tidigare generation eller två generationer tidigare förebild, utan våga vara olika och våga dra styrka av det. Så egentligen, summa summarum, utifrån ägardirektivet för den processen sätter ju scenen för alla de här tipsen. Så blir det sista tipset att våga göra nytt. Men tänk på att alltid sköta affären och evolutionen utifrån det som har skapat ett bra företag genom generationer då ofta. Lägg till och dra nytta av den entreprenöriella nerven framåt. Så kommer det gå lysande bra. Ja, idag har vi hanterat många spännande ämnen och jag tänkte nu ge några tips på vad som kommer att hända framöver på Handelskammaren. Och jag hoppas innerligt att ni vill följa oss, kanske vara med direkt och anmäla er på vår hemsida som är västsvenskahandelskammaren.se. Vi börjar med den 7 mars, då kommer den nya riksbankschefen Erik Thedéen hit på besök. Och då kommer vi givetvis prata om ränteläget, räntebanorna, inflationen och så vidare. Och också lära känna Erik på ett bättre sätt. Den 9 mars, bara 2 dagar senare, så har vi Anna Borg. Hon är vd för Vattenfall. Och vad kan vara än mer intressant i dessa dagar för att få hennes syn på energiförsörjningen, inte minst för våran region. Och sedan den 15 mars så är det dags för EU-kommissionen att komma hit tillsammans med kommerskollegie och många inom politiken. Och där är det Market Access Day som man kommer ta upp. Så att det finns många anledningar att följa oss och hänga med i, och kanske också vara med på plats. Vårt nästa avsnitt utav Studio Handelskammaren kommer ta upp kompetensförsörjning. Då har vi precis släppt vår senaste rapport som heter Gig eller guldklocka. Den tar upp ämnet om hur man attraherar den unga, nya generationen. Så jag hoppas att ni följer oss då och tack för att ni har tittat idag.